vann VM-guld 1983. Sedan dess har varit ganska mörkt för svensk damcykel. Men nu kanske det är något riktigt stort på gång. I förra veckan blev hon femma totalt och vann två etapper i ett av världens största lopp för damer, Tour de l'Aude i Frankrike. Susanne Ljungskog har plötsligt blivit en världscyklist. I Södertälje idag mötte hon en del av svenska eliten, bland andra Marie Höljer, Sveriges främsta och mest rutinerade damcyklist under senare år. Så länge Susanne Ljungskog varit borta för skador och sjukdomar vill säga. Och det har varit ofta. Det är ganska ensamt på toppen i svensk damcykel. Det är klart att det är ensamt faktiskt. Det är faktiskt synd med svensk damcykel. Det finns inte så många tyvärr. Eftersom att det är så pass tuff sport. Men jag vet inte vad jag ska säga. Vad tror du det beror på? Det som jag säger att det är oerhört tufft. Man måste lägga ner 100% om man ska lyckas. Och det är inte många tjejer som vill det. Utan de satsar på att studera istället. Och ja, de vågar helt enkelt inte, tror jag. Då rullar vi igång med Susanne Ljungskog i spetsen. Susanne Ljungskog blev svensk mästarinna redan för 4 år sedan. Som 17-åring. Och hon vann SM i fjol. Däremellan var det 3 tunga år. Den här säsongen kör hon på heltid i ett tyskt proffstall. Greenery Hawks från Berlin. Och det märktes tydligt idag. Trots att det var en liten, obetydlig tävling så körde Susanne Ljungskog med vinnarinställning. Redan efter halva loppet var spänningen över. Susanne Ljungskog satsade på ett ryck i en av många tunga uppförsbackar och Marie Höljer och de andra var chanslösa. Vi startar med pojkar 15-16 då och de kan vara lite vingliga ibland så det gäller att ta det lite lugnt och se sig för då. Är det så att det finns för få damer för man ska få ihop ett ordentligt startfält? När det är sådana här vanliga tävlingar då så är det ganska svårt att få en riktig klunga. Susanne berättar att hon i stort sett var ensam tjej som tävlingscyklade i Halmstad där hon växte upp. Det blev mycket träning tillsammans med killar. Jag har tränat på dem sedan jag var 12 år och upp till 18 års ålder. Så jag har fått den här tuffheten som de har i sig då, som kanske inte alla tjejer har. Jag hörde att du slog dem i trapplöpning. Ja, just det. Gallberget i Halmstad då. Vi hade sån här trappträning där då. Och det var rätt roligt faktiskt för att alla fick ge sig också. Det var bara jag som sprang vidare då och kutade på. Ja, jag ville inte ge mig, jag ville vinna. Stora applåder till Susanne Ljungskog, Hisingen cykelklubb. Vinnare av den 65 upplagan av... Segerpremien den här dagen var 1000 kronor. Men hon fick betala korven själv efteråt. Hur mycket är du beredd att offra för att bli nummer 1? Allt. Jag offrar allt. Jag har hållit på med detta här i 10 år. Och jag gick ut skolan för 3 år sedan. Och sen dess så är det bara cykel som gäller då. Jag vill inte studera, eller vill inte, jag kan inte studera för att jag vill satsa på detta till 100%. Gör man inte det så blir man inte bäst. Och jag tänker bli bäst. Dagens etapp i Giro d'Italia, den femte.